Drink the force infection. Nej! Oh yeah. Vad ska... Nej! Nej, du får inte vakna än. Varför tar jag inte fram vapen? Varför sitter ni så? Not yet. The world is not ready for you. Så. Vad ska han ha mer? Nej, han får inget mer. Jag har inget mer igen. Så. Okej. Vi springer med då. Yeah. Hatar du med den? Ja. Okay, you can go now. Han kommer dö. Han kommer inte fatta vad som hände.